Handledning i hur man använder programmet för distanstolkning. Du kan beställa handledning i hur man använder programmet för distanstolkning från centret för tolktjänst för personer med funktionsnedsättning. Ange i beställningen för vilket program du behöver handledning. Under handledningen går tolken tillsammans med dig igenom hur man använder programmet. Du får också råd om god praxis för distanstolkning såsom tillräcklig belysning. Handledningen räcker en timme och den genomförs som tolkning på plats. Tolken kommer alltså hem till dig eller till något annat ställe enligt ditt önskemål. Handledningen minskar det antal tolkningstimmar som du beviljats.